Karlstad. Du har inte ljud på den här, va? Thank you.
på bollen killar. Bra. Bra Dimitri. Kör Filip! Kör! Yeah.
Bra Filip!
Dimitri! Robert! Thank you.
faccio nessuno. E scrivo da te. Eccolo! Che fai? Oh!
6 nu var borta, eller? Vem är det som stäckte in? Nej, snart. Thank you.
första bollen! Rätt håll nu!